Jag tror att en sak som också hör ihop med skolan, det är att man inte låter dialogen ta tid. Man tänker att ja, men nu måste vi komma igång och vi var lite sen att värma upp, så nu måste vi skynda oss. Och så går man snabbt igenom instruktioner för en övning. Och så är det många som inte har förstått övningen. Och så ställer man en fråga, varför gör vi det här? Ja, men kom igen nu, kör nu, du vet, vi ska springa och ta i lite extra. Och de här frågorna, varför gör vi det här? Det är jätteviktiga frågor. Jag tänker i skolvärlden, det är som lustigt. Varför gör vi det här? Men därför det står i läroplanen. Man förstår att det är mycket förvirring. Varför ska jag göra det här? Så ett konkret tips från min sida är att låta dialogen ta tid. Och just dialog då, inte monolog. Att jag som tränare bara säger allt. Utan ställ frågor. Låt barnen svara. Varför tror ni att vi gör den här övningen? Det är fruktansvärt många bra svar. Man blir lika varm varje gång man får höra vad barnen både tror och vad de vet.